tror det. Vi läste en insändare i Blekinge läns tidning här. Jag citerar innantill. Dagens tistel går till Dantelifer som jag spelade med i World of Warcraft. Du berättade att du bodde i Ronneby. Varför sa du att du kunde tanka? Vi wipade 10 gånger i Stonecore. Förstår du hur mycket guld det kostar att reparera all utrustning? Undertecknat Andräng drack World of Warcraft-eliten. Det är intressant det här att gammel media, som alltså insändarsidan per definition är, så smidigt kan möta det nya. Den är väldigt dagens tistelifierad, men nu ska vi låta världarna mötas. Den här tankningsgrejen det pratas om är alltså, man låtsas att man har mer kraft än vad man egentligen har. Om man då samarbetar i World of Warcraft med en främling, då kan det gå åt pipan för samtliga inblandade. Vi gav oss ut i World of Warcraft för att försöka göra en intervju med någon där ute som kunde någonting om det här. Var är du då? Jag står ju vid fontänen. Sergels torg. Här finns ju massa människor. Här måste man kunna snacka med någon. Vi vill göra... Vem snurrar här? Så. Yes, det har jag. Fan vad bra. Då, och en smiley också. Aldrig har jag blivit gladare av att se en sån. Hallå där! Hallå där! Är det du som är slaktherren? Jajamän. Spelar du mycket? Wow. Ja, rätt mycket. Hela dagar ibland? Nej, inte hela dagarna. Det var i Blekinge läns tidning, det var en kille som blev besviken på en annan kille för att han hade failat en tankning, det vill säga att skydda under en raid. Är det här någonting som är vanligt i World of Warcraft? Nej, inte nu tror jag, för man håller bra koll på vilka man spelar med nu tror jag. Det här är ju, men det finns ju parallell till det så kallade verkliga livet här, att Sven Otto Littorin exempelvis då, som började sexchatta med människor och inte hade någon aning om vem de egentligen var. Och då pratar folk om man ska inte ge sig ut på nätet om man är politiker och så vidare. Du menar också att man måste även i World of Warcraft veta vem man egentligen ger sig i slang med? Ja, typ. Ja. Man har ju bilden av att killar som spelar mycket tv-spel får knulla väldigt lite. Stämmer det eller? Nej. Det gör det inte. Och du har en hund med dig också. Vad heter hunden då? Perkpug. Du, slaktherren, tack så mycket för att vi lånade dig några sekunder. Tack själv. Ha det bra, hej då. Hej. Ja. Slaktaren. Ja, det där var väl den första enkäten som någonsin har gjorts i World of Warcraft.